Okej, men gud, det här är lite pinsamt att visa faktiskt. För att jag skrek grät efter att min manager hade ringt mig. Ska jag göra så mycket bättre? Åh gud, jag kan inte sluta gråta. Jag vill inte så ringa min syrra. Hon grät också sönder. Och sen ringde jag Benjamin också. Så säger jag så här: vad tror du att jag ska göra? Jag ska åka till Gotland, sa jag. Han bara, vad är det? Jag bara, jag ska åka till Gotland.